klubba i två bitar dessutom. Ryno sparkar pucken från Wikström. Vad gör Ryno? Han lägger den för Pettersson som gör 3-0! Vad händer? Hur är det möjligt? Skellefteå gör mål i boxplay. Pontus Pettersson. Brynäs, men då kommer det. Och Ryno i friläge. Ryno för säsongens första målgull. Han tappar pucken. Han tappar pucken och här kommer Sertentefelt. 40 sekunder kvar.